Start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör. Ett. Dicken Freight är framme snabbast från 26 Kentucky Derby. Utifrån även 8 Vallåker Shinkalav. Haft galopp i inledningen för 5 Yours to Keep. På väg mot täten nummer 6 Kentucky Derby. Galopp för 7 Chenil. Som andra följer ett Madicken Freight som tredje galopperar 8 Vallåker Shinkalav. Längre ner som tredje 2 Impala VS. 500 meters passering då för 6 Kentucky Derby del på kilometertiden 1:16. Invändigt 4 Magic Light i andra spår 10 La Prima. Diskvalificerad häst nummer 8 Vallåkers Inkalav Ulf Eriksson. 10 La Prima Stella finns som 2 i andra spår, sist i fältet 9 Hicko Delicious. Där bakom också en liten lucka till nummer 7 Chenil som är på väg att ansluta men galopperar på nytt. 6 Kentucky Derby. Där framme i täten med nummer 2 Impala VS på utsidan vid når 1000 meter. Varvet på 1:17. 2 Impala VS provar komma ner i rygg på den ledande nummer 6 Kentucky Derby. Där finns 1 Madicken Freight, andra ytter. Diskvalificerad häst nummer 7 Chenil Marcus Mathisen. Där bakom i andra spår 10 La Prima Stella. 4 Magic Light, 9 Hicko Delicious. Vi är ute på den sista bort till långsidan med 6 Kentucky Derby där framme i täten. Leder här med 700 meter kvar i ryggen nu 2 Impala VS. Fram i andra spår 10 La Prima Stella. Har med sig 9 Hicko Delicious. 6 Kentucky Derby i ledningen här med dryga 500 meter kvar på utsidan 10 La Prima Stella. Vi har bakom de här 2 Impala VS, 9 Hicko Delicious. Liten lucka till 4 Magic Light. 6 Kentucky Derby leder. Då kommer attacken via tredje från nummer 9 Hicko Delicious. 6 Kentucky Derby leder vid upploppets början. Här kommer 9 Hicko Delicious. Tar upp jakten på den ledande nummer 6 Kentucky Derby. 9 Hicko Delicious längre ut i banan fortfarande 6 Kentucky Derby som har några längder till godo alltjämt 9 Hicko Delicious följer det bakom som andra men invändigt så är det 6 Kentucky Derby.
Resultat, lopp 2, V5-1. Här segrade nummer 6, Kentucky Derby. Och Jörgen Westholm, 2, nummer 9, Hickey Delicious. Och 3, nummer 4, Magic Light. Ordningsföljden 6, 9, 4. Kentucky Derby är uppförd av Thomas Tell och Ulla-Karin Sandberg. Ägs av Run for the Roses HB. Jörgen Westholm tränar och körde till segern. Segertiden 16.03. Kan man inte säga med läxa. Ta den här du. Tjena, välkommen in i vinnarcirkeln. Tack. Vad sa du för något? Ja, det här är ett av Dalarnas bästa hårdbröd. Men då var ju du sur. Men Leksand sur, det är ju också rätt så gott. Men det är väl döpt efter hockeylaget, eller? Ja, kanske. Men du har helt rätt. Sked vid bröd låg i den i kassan. Ja. Det är fint det också. Grattis till segern. Tack så mycket. Vad känner du att det finns i Kentucky Derby om du skulle vilja utveckla det? Nu kom tredje raka segern. Vi pratade så vidare efter segern i Rättvik. Och, ja, man hörde lite tankar som du hade då. Vad känner du nu? Ja, men hon är under utveckling. Hon springer lite och bromsar lite till slut där. Och ja, vi skulle inte ha kört i ledningen idag, men nu vart det ju så. Jag hade tänkt att starta från 20 tillägg och tänkte kan hon få gå i ryggen. Men ska ta och köra henne i ryggen några gånger nu för att se hur hon kan bete sig därifrån. Hon har ju jättefin teknik och så. Får vi rätt styrka innan så kommer hon säkert kunna gå rätt bra som fyraåring, det tror jag. Vad kände du i henne 300 kvar? För liksom, ja, men då kom Dwight där ute och så såg det ut som att du blev lite orolig. Var det mer liksom att få henne att tända till? Liksom? Ja, jag tog upp henne lite i sista sväng och det skulle jag inte som på i sin fart. Ja, så det var bra. Många nyfikna på hästarna som kommer här framöver från ditt stall idag. Ja, är det någon som du har lite extra känsla för? Ja, vi har ju fina hästar kvar under kvällen så att ja, jag håller på att värma upp fingrarna lite bara. Är det, hur är det förresten? Kör han? Ja, det är helt okej. Jag har suttit ute i 2 timmar nu för jag har fortkörningshästar med mig så jag har varit lite kall. Men nu blir jag snart varm. Reven Deja Vu är ju absolut spännande. Roll Control är en fin häst som vi ska ut med ikväll. Ja, och sen Silver Grace och 9 Points Yankee kanske är platsaktuella. Men Reven och Roll Control kan absolut vinna. Härligt. Grattis till det här. Ta med dig brödet hem och... Ja, det kan jag lova. Det här ska jag smaska på. Vad sa du? Det här kan jag smaska i mig, så det är bra. Ja, men det är bra. Du kan värma dig med det där i kylan. Ja. Tack så mycket. Vinnaroddset på Kentucky Derby 2.04. Platsen är Kentucky Derby 1.26. Hickey Delicious 1.42. Vinnaroddset 2.04. Platsen är 1.20.